Kära vänner, heta augusti går mot sitt slut. Det stundar en ny vecka. Allting går igen i tidens grums och mögel. Skrämmande fantom dyker upp också, eller ett fantom till och med i vissa upplagor. Ja, det är fantastiskt. Fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det är ni som utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Det stundar dramatiska tider. Farlig dramatik. Ja, här ska spelas lyxrevy. Man är väl rik. Ja. Jag tänkte börja den här ingressen med att läsa någonting som heter en baksida av en bok så här. Så. Förrädarland är en roman om människor som historien glömt. De bodde vid gränsen mellan Småland och Blekinge, som också var gräns mellan Sverige och Danmark. De ville leva i fred med sina grannar, vänner och släktingar på andra sidan gränsbäcken. I många år gick det innan de kom i våldsam konflikt med Gustav Vasas envåldsregemente, som inte tillät några egna meningar i landskapen. Handlingen tilldrar sig på 1520-talet och skildrar händelser som i en senare period ledde till Dackefejden, det största bondeupproret i Sveriges historia. Förrädarland är den första svenska romanen om bondefreden vid riksgränsen. Den ger med diktens frihet en sida av Gustav Vasa, sån som han upplevdes av tusentals svenska bönder i författarens hembygd, som offrar livet i en kamp mot honom, hans envåldsmakt. Det är en stark, våldsam och ändå lyrisk skildring av ett nästan oläst blad i vår historia. Det är skrivet av Vilhelm Moberg och den heter Förrädarland. Ja, det är speciellt nu. Det är speciella tider och det har hållit på en stund, om vi uttrycker oss lite hovsamt. Ja. Ja, vi skriver den 29 i 8. Och det är en ny vecka. Och som alla veckor lägger att göra, så börjar även den här veckan med ett måndagsmys. Ja. Och som sagt, det här med bröd och skådespel för att hålla då populaset på mattan, det är ju en gammal metod. Den fanns ju åtminstone 600 år tidigare, eller sådär 500 år sådär. Metoden densamma, härska genom söndring. Och ska man härska genom söndring bör man helst inte tala om att det är det man håller på med. Nej, det bör man ju inte göra, då blir det ju svårt. Då kommer de där två parterna att slå sig samman och göra, så att säga, processen kort. Det är ju det som är risken. Tänk att det är precis som där vi står idag. Den djupa staten exponeras allt mer för var dag som går. Ja. Och vi har ju hållit på länge i det här landet. Så är det ju, så är det ju. Ja. Ja. Det är jordens största folkbildningsprojekt. Det är så. Det sker på grundval av en sedan jättelänge planerad stingoperation i USA. Brottsprovokation som märkligt nog inte är tillåtna i Sverige. Hur skulle då den djupa staten veta om de åkt på en blåsning eller inte? Så där får man inte hålla på med, det håller vi på med själva. Den rätten förbehåller vi oss, och dessutom har vi abolitionsrätten.
Så är det. Ni ska ha det största av tack naturligtvis. Det absolut största av tack. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ett stort tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som vanligt, underpoddarna, de sliter på och drar med sig massor med folk i det här. Och ja, vi kan ju inte springa ett 100-meterslopp innan vi kan krypa ens. Så är det ju. Man måste börja någonstans. Man måste börja någonstans. Mm. Det är otroligt. Bröd och skådespel som sagt. Va? Och idrottsvärlden ligger ju lite grann sådär halvpyngligt till skulle man kunna säga. Och vi vet ju att den här figuren Novak Djokovic då, ja, konstigt alltså. Inte fick spela på US Open. Underlivsporslins kanske, exponeringsmässigt. Med, på en arena utsmyckad med reklam för Moderna. Mm. Tänk så tokigt. Det är nästan som man vill odla misstänksamheten här. Eller hur? Är inte det lite så då? Det känns faktiskt lite så, vill jag nog påstå. Mm. Men det kanske är folkbildningen då. Man vet ju aldrig. Man vet ju aldrig riktigt sådär. Mm. Jaha. Och här hemma i Sverige är det ju speciellt. Vi är ju en gammal soldatnation i grund och botten. Alltså kan man väl säga. All modern historia bygger ju på krigen naturligtvis. Vi tycks leva i det där, med det där i blodet på något vis. Det gör ingenting om man offrar alla andra. Och det för övrigt gör det ju inte så mycket om vi offrar våra egna heller. Bara det inte är vi själva. Det är lite som det arktiska rovdjuret. En varg har ju väldigt svårt att låta bli att riva så många får den kan. Alltså. Det dödas liksom besinningslöst bara. Det är som klippt och skuret alltså. Det är mindsetet. Det är verkligen som gjort för det moderna samhället av idag. Vad konstigt att vi landar här ändå då. Och särskilt om ett samhälle bara kan utvecklas om, ja men hur det nu är då, om individen utvecklas kanske. Ja, men nu är det i alla fall dummare än vad jag någonsin trodde var möjligt att det skulle behöva bli tidigare. Alltså det är, återigen, som det är liksom. Ja, nu har 4 tidigare höga officerare uttala sig här och ja, vad ska vi säga egentligen? Ukraina är i ett svårt läge och behöver tunga vapen för att kunna stå emot de ryska attackerna. Sverige har ett av världens bästa artillerisystem, Archer, och bör omgående skicka minst 12 pjäser plus ammunition. De gör bättre där, nytta där än här, hemma just nu. Det är dags att vi hjälper till med något substantiellt alltså. Och nu kan jag säga att nu blev jag inte mindre misstänksam angående Kornus lilla roman där. Mm. Det var konstigt. Fanns inte de där på Gotland? Har de inte visats upp på Gotland redan tror jag också? Har det inte varit så? Mm. Det är liksom nära nog manusvarning på det här skulle jag vilja påstå. Ja. Mm. Och kan det vara så att den här upp på tårna skita i byxan upplevelsen står inför dörren. Vi får se helt enkelt. Vi får se. Vi har ju så att säga flaggat för det och en sån skulle ju onekligen kunna komma att tänkas verka en del för folkbildning. Hur var det nu med den här Arctic Sea. Mm. Gick det liksom att få en signatur på plutonium? Jaha. Mm. Det var väl 300 system som försvann där va? Ja just det. Och den oerhört märkliga åtgärden från rysk sida att rusa efter med hela Östersjöflottan inklusive ubåtar genom Engelska kanalen. För en timmelast. Lite övertydligt kanske.
2010 var det här, på sommaren. Just det, ja. Använd sökrutan på bloggen. Gör det. Arctic Sea. Det går att söka på Google också faktiskt. Kan vara bra att göra nu i det här läget. Det här med Archer, det är lite väl kanske. Men. Den frustration vi känner inför kriget i Ukraina och de ryska övergrepp som sker där måste vi göra någonting åt. Det ligger också i Sveriges och Europas intresse att Ukraina kan stå emot fortsatt rysk framryckning och förhoppningsvis återta invaderade områden. Detta kräver att USA och Europa kan stötta Ukraina med tung krigsmateriel under lång tid alltså. I samband med halvårsdagen för kriget och Ukrainas självständighetsdag har flera röster höjts för att se till att stödet blir kontinuerligt samt att svenska vapen gör bättre nytta i Ukraina än i Sverige. Samtidigt har vapenleveranserna från väst till Ukraina mattats av under juli och augusti med några undantag. Sverige har varit duktigt på att snabbt skicka PV-pansarvärnsvapen, alltså hjälmar, kulsprutor, ammunition, skyddsvästar och mat. I andra leveranser har vi försett eller ska förse Ukraina med sjömålsrobotar och minröjningsutrustning. Det är bra, men kriget har utvecklats till ett krig mellan olika typer av artillerienheter med rysk överlägsenhet för närvarande. Man kan säga så här, det var veckans understatement. Man får också säga så här att det här skrivs här just och nu i den här publikationen. Det är nog ingenting av slumpen tillkommet. Det kan vi nog utgå ifrån om vi säger som så. Ja, och frivilligheten i det här, den får vi nog anse vara mycket, mycket, mycket blygsam helt enkelt. Ryssarna förvågar över en mängd olika artillerisystem, vanligt förekommande och skrämmande i de så kallade Stalinorglarna. Ett raketartillerisystem som har dålig precision men beskjuter stora ytor. Dessa gör stor skada på det ukrainska försvaret men skapar också med människorättsvidriga attacker på civila och civil infrastruktur. Ja, det där vet vi ungefär var de grupperar någonstans. Uppskattningar anger ett styrkeförhållande mellan ukrainskt och ryskt artilleri till 1-3, upp till 1-10, och det är ett svårt läge för Ukraina. Ja, man kan säga att det är något helt jävla efterblivet ens att man skriver. Och vi ska då liksom bjuda till på materiel som ger då, ja, jämnar ut det här på något vis då. Ja, för de är naturligtvis fullt mobiliserade och har inga reserver. Okej, även om vi därmed bara får 3 bataljoner kvar i Sverige alltså, får nog den risktagningen anses rimlig med hänsyn till Ukrainas akuta behov av modernt artilleri. Ukraina begär i alla internationella sammanhang att väst sänder mer vapen och mer ammunition. Till exempel för en tid sedan presidentfrun Olena Zelenska i Washington. Man efterfrågar framförallt tyngre vapensystem och ammunition. Ukraina behöver således mer artilleripjäser, det är fler heter det blommen. Ja. Mer ammunition och underrättelseenheter för att lokalisera och bekämpa det ryska artilleriet med precision. Och inte bara artilleriet utan också andra viktiga militära mål. Det är dags att förse Ukraina med dessa tunga vapen som kan matcha de ryska artilleriattackerna. Många NATO-länder har ökat det militära stödet till Ukraina de senaste månaderna. En av de största givarna i procent av BNP är Estland, Lettland och Polen. Men våra grannar Norge och Danmark har sänt viktig tung vapenmateriel till det krigshärjade landet. Nu är inte vi riktigt säkra. Vi ska se igen här alltså. Estland, Lettland, Polen, Norge och Danmark. Finns det kopplingar till Investor i de länderna? Är det någon som har någon idé? Va? Jaha, ja. Nej, okej då. Ja, okej. Okay. Jag förstår. Ja, det är ju lite sådär... Tyskland och Frankrike ökar sina leveranser. Estland och Litauen skickar tung materiel. De avstår från upp till en tredjedel av vad de har av denna. Det var ju tydligen inte riktigt vår grej då. Ja, de kanske säger någonting också.
De senaste månaderna har Ukraina haft stor nytta av de amerikanska HIMARS-systemen som kan träffa med kraft och precision på långa avstånd. USA har totalt bistått med cirka 44 miljarder euro hittills och har utlovat mera stöd. Nyligen enades 26 länder om att stötta Ukraina med ungefär 1,5 miljard euro. Hur det materialiseras är okänt. Det finns webbsidor på nätet som visar vilken tyngre krigsmateriel med olika länder har sänt till Ukraina. Sverige saknas i denna lista med ett undantag robot 17, en sjömålsrobot med cirka 8 km räckvidd. Hur många är okänt alltså? Ja, det är bra att inte ha saker hemma också, tycks många tycka nu. Det är dags för Sverige att bidra med något substantiellt. Alltså, men vi håller till i några då. Konstigt med avseende på resten här som kommer. Måste jag säga alltså. Men det menar vi alltså tyngre materiell, dels för att verkligen ge Ukraina ett kraftfullt stöd, dels för att visa vår goda vilja i kretsen av NATO-medlemmar. Och Sverige har alltså ett av världens bästa artillerisystem i Archer FO77BV, med W alltså. Anpassat till NATO-ammunition, häpnadsväckande nog alltså. Archer har också förmågan att med precision träffa mål på långa avstånd. Räckvidden upp till 30-50 km beroende på vilken ammunition som används. Så det här får man ju naturligtvis, alla militära system är ju naturligtvis helt offentliga. Ja. Archer monteras på ett bepansrat fordon för snabb gruppering och en snabb urdragning ur eldställningen då. Och FDL-givning, vilket ger ett gott skydd mot fiendens eventuella bekämpningar. Alltså den här artilleribekämpningen, artilleribekämpningsradarn jag pratar om. Alltså det kommer med vändande post då. Så. Det är ju... Och har man ytbekämpning som de här då Stalinorglarna har. Ja. Det är ju rätt så stora ytor. Man får vara jävligt snabb med den här dumpen som pjäsen sitter på när det gäller Archer alltså. Det är nog lågprofilmacker där på asfaltväg som gäller nästan. Ja, det är ju som sagt, Sverige har också utvecklat och producerat en utmärkt och inom NATO väl spridd artilleri lokaliseringsradar kallad Arthur, alltså en sån. Ja, denna lokaliserar fientligt artilleri till och med innan de fientliga granaterna slagit ner, varvid det fientliga artilleriet kan bekämpas direkt. Alltså man börjar kunna se så, men kan man dra det en dimension till då? Tänk om den svenska statsförvaltningen inte är en statsförvaltning i någon egentlig mening. Det är någonting som måste underhållas till dess att vi kan åstadkomma någonting bättre bara. Kanske omvärlden har upptäckt det här också. Kanske de har upptäckt att det finns lite institutionaliserad korruption. Kanske de har upptäckt att det svenska rättssystemet är mycket speciellt. Det här med att man inte kan fälla globalisterna för vilka brott de än begår i andra länder. Så går det inte att få några rättsliga påföljder i Sverige. Så det räcker med att de åker hem så är de så att säga home safe. Det där är ju lite speciellt alltså. Ja, den här Arthur då, den lokaliserar fientligt artilleri. Alltså till och med innan de fientliga granaterna slagit ner. Alltså det här som jag har pratat om rätt många gånger nu. Men ja, varvid det fientliga artilleriet kan bekämpas direkt alltså. Det omvända gäller inte riktigt tydligen då sådär. Att först säga då att man har ytbekämpning på schemat. Och nu snackar vi ju liksom typ storleksordningen 1500 gånger 1500 meter alltså. Och det behöver inte liksom fundera sådär skitmycket på vad som... Och de resurserna har man ju inte, även om vi råkar skicka dit några archers. Det bekämpar man inte. Nej, det gör man ju inte. Det är ju det liksom som är problemet. Det är mättat på en gång liksom. Det säger bara wham. Ja, speciellt alltså. Frankrike har sänt 18 artilleripjäser av typen Caesar till Ukraina. Det är ett artillerisystem som liknar Archer till stor del. Det har slagit väl ut. Fransmännen lät utbilda 40 ukrainska soldater på detta system i Frankrike under en månad innan leverans. Och det kan man ju säga så där med den typen av teknologi. Och det är väl inte så konstigt att de inte ens kommer fram för övrigt. Man tar ju inte ens den risken alltså. Nej, det gör man inte. Man gör sig av med dem där. Vad fan är man rädd för?
Ja, det är nog bättre om man ska ge sig på den djupa staten att inte det finns en massa optimistiska militärer som tror en massa saker alltså. Ja, det kan vara en bra grej. Och hålla på och stöka och ha sådana där kvar också. Oj, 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 oj. Det blir speciellt det här. Det blir speciellt det här. Ja. Den här typen av vapensystem och underrättelsemedel som Ukraina behöver, alltså de behöver det snarast, säger de här fyra militärerna då. I Sverige har vi nu 48 artilleripjäser och kommer inom ett par år ha utökat antal till 72. Det motsvarar 4 artilleribataljoner i nuläget och på sikt 6 bataljoner. Hotet i Sverige är i nuläget relativt begränsat då Rysslands fokus nu och för en tid framöver, kanske åratal, alltså kanske år, kommer att vara Ukraina. Jaha, ja, på några år måste vi kunna få fram egna. Så då kan vi ge bort allihopa då. Eller är det något annat skäl här nu? Ska det vara med någon teaterpjäs där? Vad är frågan om här egentligen? Ja, vi får väl se hur det här behöver gå. Men man kan nog vara säker att det finns sådana här omfallsplaneringar. Om ifall att, då gör vi så här va. För att komma till det slutmål vi har för avsikt att uppnå. Så skulle vi nog göra om vi fick hålla i spakarna en liten stund. Och fick vi ha kvantatorer då skulle de få se. Ja. Ja. Hotet mot Sverige alltså är begränsat och Ryssland tänker ägna sig i flera år åt Ukraina. Så jaha. Ja. Även om vi bara får 3 bataljoner kvar alltså, så är det en risktagning som anses rimlig med hänsyn till Ukrainas akuta behov av modernt artilleri. Och det behöver ju inte vara osant heller i och för sig, alltså just den tesen. Det kanske är jättebra att inte det här faller för, om vi ska säga, nu är det ju för sent för Investor, men i teatern i alla fall, att det så att säga blir någon form av ja, vad ska jag säga, fördröjande effekt i alla fall, men ja, whatever liksom. Jaha. Och vi ska offra oss liksom, det är det som är grejen alltså. Sverige bör därför omgående skicka minst 12 artilleripjäser jämte så mycket ammunition som möjligt. Ammunition kan tillverkas relativt lätt och snabbt för att komplettera egna behov, men också förse Ukraina med mer ammunition framöver. Om så behövs med ökad produktionstakt i svensk försvarsindustri är de naturligtvis tvungna att tillägga. Det behöver kanske inte kommentera mer. Ja, då Archer är anpassat i NATOs ammunitionsstandard kan andra länder också försörja Ukraina med mer ammunition till de här pjäserna. Vi bör också sända flera enheter artilleriradar till Ukraina för att förstärka dess förmåga att bekämpa fientliga artillerimål. Utbildning av ukrainska soldater kan ske i Sverige under en tid av 1-2 månader. Har fransmännen lyckats med detta i Frankrike måste vi också kunna lösa motsvarande uppgift i Sverige. Ja, nu är det ju sådär och man kan väl säga så här, det här är ju inte precis några 12 cm granatkastare alltså. Det här är ju dragna av traktor till exempel, och även om det råkar vara band eller dragen av något annat, så det är ju det artillerisystem det är då. I och för sig så är det ju inte sådana här skjutelementgivare och sådär med långa linjaler och grejer och olika färger på laddningarna på de här, ja. Ja, nej, det är lite mer komplicerat och det kan man väl tänka sig, men gör man det då verkligen på en månad? Eller är det bara spel för galleriet för folk inte har någon uppfattning? Då undrar jag vän av ordning, vad i helvete är det så lång utbildningstid på det annars för? Det här är ju liksom skarpt läge. Är det inte risk att de här bara blir kanonmat tillsammans med den här materielen? I så fall. Måste vara något tokigt här tror jag. Ja, men det var väl ungefär som ISIS där va? De lyckades ju lära sig flyga för snabbt alltså. De hade ju vana för att flyga ner mattan och det där i och för sig alltså. Men flygutbildningen var ju på 2 veckor alltså. Man undrar ju vad flyghögskolan ägnar sig åt i alla år. Mycket konstigt alltså. Mycket, mycket konstigt. 12 artilleripjäser med ammunition och till exempel 4 artilleriradar i Ukraina gör för närvarande större nytta där än hemma i Sverige. Om Archer och Artillery inte är lämpliga att sända bör vi snarast finna andra vapentyper eller vapensystem att sända snarast.
Ja, till exempel bör stridsfordon 90, luftvärnsrobotar och underrättelsemedel vara system som kan övervägas. Även ingenjörsmateriel som broar, miner kan bidra till Ukrainas försvar av sitt territorium. Det är synnerligen angeläget att vi ger Ukraina substantiellt stöd snarast. Joakim Kollert, överste tidigare försvarsattaché i Baltikum, Per Geijer, major, tidigare detaljchef i arméstaben, Karlis Nieretkits, generalmajor och tidigare chef för Försvarshögskolan, och Larton Erhjelm, överste löjtnant och tidigare avdelningschef på Försvarshögskolan. Ja, Dagens Nyheter idag. Sverige måste skicka artilleri till Ukraina. Det här ingår inte i teatern, i scenuppsättningen just nu. Skapa dramatik. Dramaturgin. Vilken skicklig författare till det här. Han kanske jobbar på centralbanken, vet man ju inte. Jaha. Och det kan bli kul det här alltså. Hur var det egentligen med Mark Zuckerberg och Facebook och Hunter Bidens dator i förhållande till FBI? Det där ser ju helt galet ut. Jaha, har FBI lagt sig i valet? Ja, väljer man att göra det på ett sätt så ska man inte utesluta att det kan finnas några till. Det är nog dumt. Det är nog dumt. Ja. Hunter Biden, han har väl ingenting med Ukraina att göra ändå, va? Inte? Nej. Tänkte väl det. Ja. Det hänger ihop på något vis, USA och Ukraina, det här. Ja. Alltså, man behövde inte vara geni alltså för att kunna prognostisera det här för många år sedan. Men det behövdes inte faktiskt. Lite speciellt får man nog säga ändå. Så här. Ja. Och ett problem vi har dock, det är ju det här att när folk själva betraktar sig som upplysta, medvetna och insiktsfulla och argumenterar för att rösta, för något måste vi ju göra, då kan man säga att det är lite som det är i det här fallet. Är den svenska befolkningen överhuvudtaget moget att fatta några som helst beslut när vi nu trots allt har hamnat i den situation som vi nu befinner oss i? Hur är det där egentligen? Det är lite klurigt, va? Man ger inte laddade vapen till femåringar. Varför gör man inte det, tror jag? Ja, det är ju det där alltså. Fara för sig själv och andra. Menar man egentligen med det uttrycket inom juridiken? Kan man fundera på nu. Man måste visst förtjäna sin frihet, sägs det. Ja, jag vet inte. Ja, men ekonomin är ju det som styr då i Sverige och naturligtvis på andra ställen också. Men informationen är mycket bättre att ha kontroll på. Då har man opinionen, då kan man göra som man vill alltså. Ekonomin är underordnad, det är därför informationshanteringen är en så stor del alltså av helheten. Och ja, det är väldigt konstigt. Bonden Helge Berglund då, han en ett lägg till grabbarna i den här boken här borta, alltså Förädlandet alltså. Ja. Helge, han säger till TT att hans mjöl plötsligt kostade 7 kronor mer i ICA-butiken i Sandvik, trots att han själv inte höjt priset. Och debatten är hög idag om inflation och oskäliga prishöjningar i butiker. Naturligtvis inte gällande drivmedel. Absolut inte, för då skulle ju hela energidiskussionen spricka. Och det här är ett typexempel på vem som tar pengarna, säger Helge då till TT. Ida Lind, marknadsexpert på ekologiska lantbrukare, ser liknande tendenser. Jag har ringt runt till olika odlare som bekräftar att butikerna har höjt priserna på deras varor mycket mer än vad kostnaderna ökade i produktionsledet, skriver hon i ett sms till TT. Och TT har sökt då Staffan Ahlqvist, butikschef på ICA Maxi Sandviken. Och ja,
Och han svarar Staffan här åt Gefle Dagblad och säger att Ahlqvist alltså sa att Helges mjöl ses som en premiumprodukt och därför är lite dyrare, men butiken har inte några orimliga påslag. Ja, det skälet skulle han kunna lägga bakom varje prishöjning på varje vara, skulle jag vilja påstå. Vilket bara leder till ytterligare diskussioner. Det är konstigt alltså. Det verkar som att det är folkbildning på gång alltså. Det är för det här lite det amerikanska valet där också. Ja. Och inflationen, ekonomin här. Ja, konstigt alltså. Och den här räden mot Trump som var. Vilka var som gjorde den? Det var FBI som gjorde den. Det var samma FBI som var på Zuckerberg alltså. Inget annat som heter likadant bara, nej. Ja, det var det alltså just då. Ja. Men Zuckerberg var ju lite innan det där då. Men de som regisserar det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet, kunde inte de räkna ut att det var skit i FBI? Med Comey borde man ju kunna räkna ut, det kan man ju tycka, men man vet ju inte, datorn kanske var trasig den dagen, slutbatterier eller vad som helst alltså. Ja. Och de hade ju till och med bättre på bevakningen, Donald Trump, och de var ju jättekonstigt. Ja. Och han hade ju sån här safe place där också innan, visste man. Och FBI hade varit där innan också en sväng. Också konstigt alltså. Men om de kände till liksom att det var rötet, man kom aldrig på att man skulle använda det för att så att säga rota ut resten av ohyran när man ändå var i farten, alltså inte ha några femte kolumner eller femte kolonnare. Kom man inte på, för det vore ju förhärligt alltså, om det var visselblåsare då på FBI som var inblandade i den här räden mot Mar-a-Lago då. Och man gjorde den här, det var som en setup för att kunna utröna hur stora delar av FBI som egentligen var någonting att ha, eller som vi brukar säga i de här sammanhangen alltså. Vad ska vi med dem där till egentligen? Vad har de gjort? Ja, J. Edgar Hoovers dagar, de är omskrivna för vad de var, eller vad historieskrivaren anser att de var i alla fall, ja, så kan vi säga. Utan att lägga några aspekter på just den delen. Så. Ja, då verkar inte FBI varit någon sån här poppisorganisation. Nej, det verkar det inte varit, ha varit. Konstigt. Ja. Märkligt där. Han var inte så jävla kompis med Dall heller, får jag för mig. Har jag fått med helt säkert. Det finns någon band där också på det när de pratar med varandra och så. Det är flera stycken till och med. Ja. Kanske måste man rensa den där. Hur gör man det då? Anmäler de sig då? Peter Schrock och gänget. De på kontraspionaget. Det här kontraspionaget verkar viktigt hur man än håller på med. Smash var viktigt för Stalin. Man kan säga att hon hade nog rätt diametrala syften. Nutidens kontraspionage på FBI och Smash. Men naturligtvis, vad kan inte Hollywood göra den saken? Vi säger bara James Bond alltså. Ja. Det är ju fantastiskt. Och FBI där, de ville ju inte riktigt erkänna nu då att de hade pratat med Zuckerberg på det sättet. Det var ju lite konstigt. Varför vill de inte det för? Är det någon liksom, ja, viktighet där tror jag. Ja. Och man är otåliga naturligtvis i de led som anser att de har kommit så långt så att nu måste det bli hända något snart alltså. Var försiktig med vad ni önskar er i det läget. Var tacksamma för den tid det tar under ordnade former. Det är alltid bättre. Och nu befinner vi oss i den tid när det här kommer upp och den djupa staten inte har några
handlingsmöjligheter eller någon handlingsfrihet, heter det på strategiska. Ja, ja, det där är... Det gäller att vara försiktig nu alltså. Inte låta känslorna gå före. Det handlar om vårt eftermäle också. Mm. Inte vår momentana njutning. Mm. Ja, det är ju helt otroligt. Och som sagt, slutsatserna varierar ju i sin, så att säga, ja, materiella kvalitet då. Men det är som sagt, det här tar tid. Och vi måste hjälpas åt hela tiden i det här. Det är föga lönt att lägga för mycket energi på att träta. Det hjälper ingenting. Alltså det är att individen utvecklas som leder det här framåt. Inte att vi får rätt. Så. Och då får man ta till de knepmetoder som går. En tugga för pappa. En för mamma. En för hunden. En för Nisse, Kajsa och Lisa. Så är det också. Mm. Jaha, teknikkonsulten Sweco förvärvar belgiska ingenjörsbolaget Ercotech som förra året omsatte cirka 6,4 miljoner euro, motsvarande 68 miljoner kronor. Och ja, de här är verksamma inom läkemedelsindustrisektorerna. Bolaget har 60 specialister och förvärvet beskrivs stärka Swecos erbjudande om automatisering, digitalisering, elektrifiering och säkerhet på den belgiska marknaden. Undrar vad det är för, vad köper man in för någonting, tror man själva? Ja, kan man fråga sig. Mm. Det är väl, ja, egentligen bara att titta där, vad ägarna är för några, så där får man se. Det verkar någon form av, ska vi kalla det för, omvänd konsolidering. Någon kanske upptäckte det här med vem som egentligen höll i både moroten och piskan. Mm. Kan ju vara så. Kan ju vara så. Och nu pågår en nedmontering av de strukturerna alltså. Mm. Det här... konstiga, den här oturen som hela tiden numera tycks drabba Investor i en ökad omfattning. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Ja, och Starlink och SpaceX går ihop med T-Mobile där, och T-Mobile har väl någon form av koppling, så vet det är känt i vart fall, till då, ja, the usual suspects helt enkelt. Och ja, och det här med Ukraina är ju återigen det här, och så de här kärnvapnen, eller kärnkraften ska vi säga, och kärnvapnen då i sin förlängning där, och den där IAEA alltså, och, ja, det är ju konstigt alltså. Och som sagt, nu är det bråttom. Nu är det bråttom för den djupa staten. Mer bråttom var det någonsin har varit tidigare. Ungefär i analogi med att den här veckan som kommer nu kommer att vara mer händelserik än den föregående. Vilket jag då har sagt några gånger. Mm. Faktiskt, så är det ju. Och IAEA är ju påkallade till sin närvaro då av Ryssland. Mm. Men det är inte så bra det där, för då kommer det ju komma fram vem det är som skjuter. Så det kanske inte är så bra, nej. Nej. Det verkar ju dumt. De har ju skjutit upp det här lite grann sådär. Och ja, man har redovisat en tidslinje. Och vet ni vad? Att ingångsvärdena kanske spricker. Ja, ja, det där är ju liksom vad det är. Men Hermansson tycker att det kommer i kapp. Ja, det gör det ju verkligen. Alltså, det kommer i kapp. Det kommer i kapp. Mm. Men frågan är när alltså. Frågan är när. Mm. De här Archer-pjäsernas roll kanske. Kanske de som är kvar hemma i Sverige mest. Något sånt där. Mm. Hur många skulle vi ha kvar? Hur många hade vi i boken? Mm. Ja, ja.
Ja, den här Arctic Sea. Ja, ja. Men var det egentligen som riggade det där då? Ja, kan man fråga sig. Kan man ju fråga sig. Vadå, skulle de ha gjort det själva då, ryssarna? Ja, det var klart, det var ju lite fumligt att skriva polis på gummibåtarna. Det var det ju för sig. Alltså, det tyckte man ju inte ens den svenska polisen borde ägna sig åt när man ägnar sig åt att stjäla kärnvapen från gamla sovjetstater. Det verkar konstigt. Faktiskt. Och sen var det ju det med signaturen. Om de där är snodda så är de ju inte ryska. Och sen så, aha, så kan man ju säga också. Men det är ju en hypotes i alla fall. Alltså, inte helt. Det är ju fin dramaturgi, stort spel det här ju. Och så samtidigt som det här konstiga i Washington med massor med migranter där alltså. Och så vill då hon, den här borgmästaren, ha någon form av egen stat också. Det verkar som det här kommer lira ihop på något sätt alltså. Alla de här sakerna kommer få sin liksom upplösning. Det kommer ske på något vis globalt så här. Ja, det verkar konstigt. Ja. För om hon skulle få en egen delstat så där. De har väl majoritet på något vis nu. Demokraterna där. Om hon skulle få det, skulle det på något vis kunna uppfattas som ett okej hos allmänheten då, att då måste väl ändå vi kolla på om det här är okej, för det är mycket fusk i de här demokratledarna, det har vi minst ansett, det tycker nog demokraterna också alltså. Och då måste det väl vara militären, och militären säger att nej, vi vill faktiskt kolla på det här nu, va? Att befolkningen skulle vända sig mot sin egen militär i USA. Men kanske ändå inte. Det tror jag inte opinionsbildningsmässigt riktigt. Då ska vi då, ja, CNN och de här då möjligtvis gått ut igår då och sagt liksom att det är ett gäng tjuvar och taskspelare, va? Ja, men det är ju vi som bestämmer över det här. Ja, just det. Så var det ju då, ja. Ja, ja. Det här blir ju jättemumsigt, helt enkelt. Jaha, och vad ska vi säga? President Trump försökte arbeta inom systemet i det här då, och det är väl en bra grej alltså. Och ja, våren och sommaren 18 då blev alla medvetna om justitiedepartementet och FBIs kollektiva ansträngningar rikta in sig på Donald Trump under den falska täckmanteln av ett påstående om samverkan mellan Trump och Ryssland. Det här är dynamiken alltså, där lagen används strukturellt beväpnad av institutionerna som svurits att upprätthålla den för att skydda djupa statens intressen. Och den här dynamiken avslöjar hur justitiedepartementet och FBI är strukturellt korrupta. Och det här är hjärtat i kampen om dokument mellan nuvarande justitiedepartementet och FBI. Och som sagt, det här är vad det är. Och det här är riggat inom det här folkbildningsprojektet som grundas på en amerikansk stingoperation. Man har vetat om det här hur länge som helst alltså. Och man kan säga så här, att framöver finns det tre bakgrundstrådar som är avgörande för att förstå hur den här processen har utvecklats. Och de här tre frågorna spelar in i alla avseenden nästan då. Och om man inte har satt sig in i det här kan det vara svårt då. Eftersom ingen av de juridiska lingvisterna tog hänsyn till verkligheten i den faktiska processen för att inhämta information alltså. Ja, det var ju det här med att rigga det här i Mar-a-Lago till exempel. Ja, Mar-a-Lago. Och
Och vad många människor fastnade och trodde då var att president Trump hade ensam auktoritet att klassificera och avklassificera underrättelser utan att förstå processen. Avklassificering av underrättelser är en process och varje person inom den verkställande grenen inom processen måste gå med på det här då. Att göra processen ännu mer genomsyrad av frågor är verkligheten att president Trump var målet i en kontraspionageutredning alltså. Mm. Ja, ja, ett verkligt kontraspionage alltså. Ja, men man måste väl nästan säga så här då. Tänk så här. Det var ju rätt tidigt som Trey Gowdy satt och gaggade med den här, eller körde hårt med Peter Schrock. Han med Melissa Page där. Eller hur? Det var ju tidigt. Och resten av FBI, de var så korrumperade så de bara wow, så här. Mm. Man måste ju säga så här, om man ska göra någonting åt det här överhuvudtaget så måste man nog se till att lägga rabarber på FBI i tillämpliga delar i vart fall. Det måste man göra. Så att man har någonting att arbeta med när man ska, eller någonting som kan bearbeta de här problemformuleringarna. Mm. Det är väl ganska viktigt. Det kan man tänka sig. Och nu verkar det som man har konstaterat att det är så att säga ner på fotfolksnivå finns det rätt mycket hedliga och hedliga människor. Och ja, strax ovanför verkar det finnas inte obetydligt färre hedliga människor. Mm. Inte bara av den anledningen att det blir färre människor ju högre upp i pyramiden man kommer, utan per capita så att säga. Så då. Och det måste varit oerhört frustrerande för att som sittande president veta att det inte fanns något med påståendena, men ständigt bombarderas av media och politiska personer i Washington som har ett egenintresse av att behålla de här grejerna. Och det tror väl fan det. De vet ju vad som står i andra. Den här karen har ju inte hållit käften med att han sagt att han ska dränera träsket. Jag menar, Paul Pelosi, han måste ju tycka att Donald Trump är en fantastisk människa. Givet då att Paul Pelosi inte är så, ja, spelar. Han gör ju så dumma saker så man undrar ju faktiskt hur det är egentligen. Som sagt, det kommer finnas många, många skådisar i det här när det här är röken har skingrat sig så att säga. När vi kommer till september 18 var den grundläggande konturen av FBIs användning av Trump-Russia operationen klar. Robert Mueller-utredningen var dock på sin spets och alla i omkring Donald Trump var under utredning för sidofrågor som inte hade något med Ryssland att göra. Helt otippat. Och det var väl praktiskt då om det fanns en kontraspionageutredning inom kontraspionaget. Ett kontra-kontra alltså. Mm. Kontra-kvadrat kanske. Mm. Då fick man ju fram det där. Faktiskt. Så praktiskt. Det var väl bra. Ja, med justitiekansler Jeff Sessions avskräckt från allt som hade med Trump-Russia-utredningen att göra var det vice justitieminister Rod Rosenstein som levererade meddelandet till Donald Trump i september 18 strax före mellanårsvalet att varje åtgärd av honom att släppa dokument som nu lyder under Mullers särskilda utredning alltså, skulle betraktas som en handling av obstruktion av justitiedepartementet och FBI. Personer som anklagades för att utreda honom alltså. Direkt efter mötet med Rod Rosenstein twittrade Trump. Det var den första handlingen av förräderi av politiska agenter inom Main Justice, alltså huvudjustitiedepartementet, alltså, som inte erkände eller accepterade konceptet ensidigt verkställande makt. Enligt Rosenstein, FBI-direktör James Comey, biträdande FBI-direktör Andrew McCabe och även senare, inklusive nyligen Bill Barr då, kan presidentens ämbete inte utöva ensidig verkställande makt när han själv är föremål för deras undersökande makt. I huvudsak hindrade justitiedepartementet FBI tillsammans med Vita husets jurister och en samarbetande senat och media president Trump från att avhemliga hemligstämpeln och släppa dokument
genom att hota honom med riksrätt eller åtal om han trotsade deras auktoritet. Hoten skapade ett användbart Damoklessvärd och blockerade Trump från att agera för att offentliggöra dokument. Hur är det nu då? Här har han inte en massa dokument som han kan avhemliga. Jo, men det har han ju. Ja. Men förresten, kan inte han Durham ha fått några dokument också? Det skulle han kunna fått. Just det, han ja. Red Oktober. Ivan Putin. Ja. Man ska visst läsa in de här handlingarna i det juridiska systemet också i så fall. Ja, undrar vem som sköter det och när. Kan man ha tänkt på sådana detaljer i det här? Om man har en tidsaxel att anpassa sig. Vi tror att valet, mellanårsvalet, är en markör. Men vi tror att det inte alls dröjer så lång tid innan det börjar hända saker. Det kan inte komma allt på samma dag. Det går inte. Det går inte alltså. Ja, oj. Under månaderna så följde då president Trump ofta offentliga uttalanden, tweets, om frustrationen över att dokument inte hävdes, alltså släpptes, trots hans instruktioner om att göra det här. Många Trump-anhängare börjar också uttrycka frustration. Alltså den här frustrationen kommer ju vara en användbar grej naturligtvis. Vem skulle kunna använda den? Ja, Antifa får byta kläder helt enkelt. Det måste ju bli så alltså. Mattias Våg, dags att köpa magakeps igen. Sådär. Den externa debatten och bestörtningen omgärdades av hur den administrativa förvaltningen till synes hade inboxat president Trump genom att använda Mueller-Weissman konspirationsundersökningen godkänd av Rod Rosenstein, där president Trump var målet för utredningen. Ett utbrett supporterperspektiv var att president Trump kunde avslöja det bedrägliga ursprunget i kontraspionageutredningen som han nu hade ett mål att häva då, hemligstämpeln, för en serie dokument som begärts av kongressen och allierade till hans administration. Detta tillvägagångssätt skulle förhoppningsvis ta bort Damoklessvärdet då. Och om det här var ett Damoklessvärd i verkligheten, det kan man ju därmed alltså... Ja, men det måste ju se ut som det alltså. Det måste ju ge en trovärdighet. Alltså de, folk med någon form av kapacitet till logisk konsekvensanalys som skulle ju liksom räkna ut liksom att det här, jaha, nej, försök inte här nu. Sådär. Ja, det är speciellt. Kärnfrågan i debatten omgärdar två motstridiga referenspunkter. För det första då, president Trump har den yttersta avklassificeringsbefogenheter. Ja, det har han ju alltså. Men i det här exemplet är president Trump också målet för utredningen, så ett hävande av sekretess ses i delar av utredningen som hinder och båda punkterna var sanna. Och det här kanske man måste göra någonting åt då, så lära sig skilja på de här olika delarna inom maktdelningsprincipen. Det var också sant att både lagar och politik var med i spelet alltså. Och i november 18 gav president Trump en intervju där han diskuterade situationen som var synlig för honom. Demokrater och den republikanska oppositionen i stort sett då, arbetade på allvar för att avlägsna honom från ämbetet. Och ja, vad ska vi säga alltså? Den exekutivordrarna i det här alltså. Det är ju vad det är alltså. Och vi har publicerat dem oräkneliga gånger alltså. Och den här exekutiva makten och Mar-a-Lago här, det måste dras till sin spets. Och nu är juristerna på tå. Nu är det här på en avancerad nivå. Och ja, det verkar som att det här kommer under, ja, den här månaden och nästa alltså. Det är en hel del saker det alltså som kommer nu. Det blir fantastiskt. Helt jävla säkert. Det är helt säkert faktiskt. Ja, det är ju en drapa utan dess like det här. Och som sagt, amerikanska justitiedepartementet har kontroll över Ericsson öppet. Ska vi lägga till då. Sen i början på november.
Ja. Märkligt. Exekutivordern är ju skrivna långt innan, handlar om det här. Mycket och stora delar. Ja, som sagt, det är en otrolig soppa faktiskt. Det måste vi säga. Och ja, det är viktigt nu att försöka lyfta blicken. Det går inte att titta på sin egen lilla kära enskilda fråga. Faktiskt. Det går inte att göra det. Det kommer ingen vart helt enkelt. Och för att göra det här lite mer beskrivande, ja, så att säga, det här centralbanksystemet, var och fanns den första centralbanken? Där uppstod ju uppenbarligen centralbanker i alla fall. Och, eller var det på någon annan plats, så kom de på samtidigt? Nej, det var inte, det var i stormaktssidan också, visste jag. Ja, just det, då var han Axel Paxel i farten där, ja. Mm. Ja, det var ju tokigt. Det var ju tokigt, det måste jag ju säga. Så dumt. Mm. Hmm. Ja. Och Ryssland kommer att sälja obligationer då. Ja. Kinesiska obligationer. Mm. Konstigt. Undrar vad det betyder. Är det bra för dollarn? Kom de på det igår eller idag kanske? Jag vet inte. Märkligt i alla fall. Mycket, mycket märkligt. Ja, som sagt. Och han har ju en annan oligark här, Putin, som han ger honom en massa pengar och såna här grejer. Ja. Som sagt, och här har vi val snart då. Mm. 11 september. Eller 9-11 på engelska. Mm. Ja. Det är ju märkligt alltså. Och nu börjar det bli så jävla dumt att man inte tror det är möjligt heller i det avseendet. Utan nu verkar det rätt så triggat och riggat för att SD ska ta hem det där. Mm. Valfusk eller ej liksom. Mm. Men den djupa staten finns inte i Sverige enligt SD. Nej, det gör det inte. Och folkbildning, det bedriver de som bara fan. För de har förstått att samhället bara kan utvecklas om individen utvecklas. Och det är ju klart att är man lite bondromantiker och vill ha knätofsar och såna här grejer så... Mm, ja, då är det ju så. Så, svensk tradition. Svensk kultur. Det är det som har lett oss hit, antar jag. Mm. Men visst, man kan ju ta fram en köttbulle. Eller, men visst, den kom från Turkiet, ja. Eller var det Kåldolmen som gjorde det förresten? Mm. Ja, det är väl husmanskosten som helhet, kanske? Ja. Vilken jävla pik i så fall. Ja. Mm. Han har framställt sig som en charmig villafarsa som gillar skräpmat och har skjortan utanpå byxorna. När Johan Persson uttalar sitt stöd för Jimmy Åkesson kan han bli en legendar inom Sverigedemokraterna. Det är dags att ta Johan Persson på allvar. För några av oss kommer det här bli svårt, eftersom under sin korta tid som partiledare för Liberalerna han tycks ha satt system att framställa sig själv som mer av en nallebjörn än som en politiker då. Han ramlar liksom in i rum, alltså högljudd och högröd och alltid är han hungrig. Och finns det någon varmkorv i närheten förresten, undrar han oftast då sådär. Och ja, han äter den girigt när han får tag i den, och så snackar han lite skit med vanligt folk om allt möjligt, bara det inte handlar om politik alltså. Varje gång man ser honom på sociala medier har han käk i munnen. Det är ju oemotståndligt. Ja. Och han äter bara skräpmat alltså. Han äter som de flesta svenskar alltså. Ja. Högljudd och lite hopplös och skjortan utanför. Men fan vilken charm alltså när han ramlar in. Lite sen, lite nyvaken. Vad är klockan? Ja.
Han har varit ute på olika turnéer nu alltså, ja, i valtider så här, alltså runt om i landet. En gång gör han en resa genom Sverige för att hitta den perfekta kebabsåsen. Han kallar den själv för kebabturnén på sitt Instagram. Mm. En annan gång är han på jakt efter den perfekta glöden, står framför en grill som en villafarsa och svettas och snart ska flintan på. En tredje gång är han ute på vägarna igen. Nu kallar han det för en hälsoresa när han stannar och äter på McDonald's. Ja, alla typer av skitmat går ner. Men framförallt handlar det om korv. Med bröd. Han kallar den ibland stödkorv. Han ser korven som en brygga mellan lunch och middag. Och ofta räcker det inte med bara en korv. Då har han två. Och kallar den för första för väntkorv. På Instagram skriver han byggstenen i näringsrik lunch när han står där med munnen full av korv. Ja, vilken folklighet och vilken charm. Otroligt helt igen. Alltså, ja. Vid något tillfälle blir han också filosofisk. Någonstans i sommarsverige blickar han ner mot sin varmkorv och frågar sig plötsligt, korv eller körv? Ja, körv. Ja, jag tror det alltså. Ja. Det är en ny bottennivå när partiledaren ger sådana löften till en rörelse som pekat ut liberalismen som huvudfiende. Också när stödet till borgerlighet ska manifesteras är korv inblandat. Han träffar Ulf Kristersson på en parkbänk. Pressen är där och dokumenterar när han lämnar över en varmkorv och behåller den andra där de sitter på bänken och trycker i sig då, va? Mumsigt. Ja, Kristersson och han sitter och äter varmkorv alltså. Ja, det är optik det. Det är optik alltså. Och också när stödet till borgerligheten ska manifestera sig korv inblandat, skriver Alex Schumann. Här äter, ja, en bild på Johan Persson korv med Ulf Kristersson. Alltså, ja, det är för jävla gosigt alltså. Ja, för Persson har bestämt sig. Han vill ha en borgerlig regering. Han är redo att släppa fram SD för att säkra segern då för högern. Jimmy Åkesson har trots löftena uttryckt osäkerhet inför Liberalerna. Ja, visst, Johan Persson gillar han, men han verkar vara en bra kille, men Åkesson noterar att det liberala partiet tycks ha många medlemmar som inte är lika begeistrade i tanken med att släppa fram SD. Alltså, i en intervju i SvD i helgen gick Persson därför ut för att lugna Åkesson. Och första gången under valrörelsen tycks han plötsligt allvarlig, inte en korv så långt ögat nådde, när han högtidligt slår fast, Åkesson kan lita på liberalerna. Ja, när man känner att man vill förstärka det på det viset så kan man säga så här, det är nog inte gjutjärnssäkert om vi säger som så, och ännu mindre hugget i sten alltså. Ja, men lite roligt i alla fall här faktiskt. Ja, det är en ny bottennivå för ett liberalt parti. En ny och djupare rysning som går genom kroppen när partiledaren ger sådana löften till en rörelse som pekar ut liberalismen som huvudfiende. Ja, det är dags att ta Johan Persson på allvar. För nu sätter han planen i verket. Han har ensam makt att släppa in SD. Och när han nu tar de nödvändiga stegen gör han det med senap på tummen och en doft av fika i munnen. Hur ska det sluta? Det vet ingen. Jaha, antingen går hans parti under av den splittring han skapat eller så lyckas han faktiskt och ser till att ett främlingsvänligt populistiskt parti för första gången får regeringsmakt i Sverige. Det skulle göra dem till en legendar inom Sverigedemokratin för många decennier framöver då. Och ja, det är Alex Schulman som skriver här, Johan Persson släpp fram SD med munnen full av folklig korv. Ja, vad fan kan gå fel? Men det är inte riggat, det är inget folkbildningsprojekt. Nej. Nej. Och när det här ska monteras ner då under evärdliga tider. Ja. Vi får väl se vad det här valet innebär helt enkelt. Det blir, ja, men om alla får vara med och bestämma så är det ju ingen som bestämmer. Så är det ju. Och ja, korvätarna och munnen fylla symbolik och ska illustrera att ju mer man trycker in i käften desto mindre prat blir det och desto mer verkstad ska det bli. Hoppas kan man ju alltid blink. Ja, så här Nilsson. Det är som det är nu här alltså. Ja, det är ju som sagt, det kretsar mycket kring USA, det kretsar mycket kring Ukraina, det kretsar mycket kring Sverige.
av någon anledning. Som inte minst har med centralbanker att göra. Och ja, det där är ju väldigt, väldigt, väldigt speciellt. Alltså det här militanta, russofobiska, nynazistiska projektet i Ukraina. Ja, det är ju som det är nu helt enkelt. Ja, faktiskt. Och Gotland är ju ett sånt där speciellt tillhåll i de här sammanhangen. Det är tider när man pratar om archerpjäser och artilleribekämpning och räckvidder och artilleriprestanda skulle man kunna kalla, sammanfattande kalla det för. Mm. Och Gotland har ju en cementindustri, Cementa där, och myndigheterna underkänner nu Cementas nya ansökan. Och varför gör man det då, man tror? Är det så att man är tvungna kanske från, på grund av press från internationellt håll, alltså de länder som motverkar den djupa staten och tycker att de här strukturerna i det här landet måste faktiskt också brytas sönder för att de här inte helt omgående ska börja skutta runt och skutta vidare utomlands. Och med avseende på att svenska rättssystemet ser ut som det gör, så känns väl det ungefär som en rätt så misslyckad plan i så fall. Ja, då måste man göra någonting åt den här, så att säga. Mm. Ja, ja. Så, jag kanske kan vara någonting som kommer. Vem vet? Jaha, tiden är på väg att rinna ut för Cementa i Slite i alla fall. Det tillfälliga täkttillståndet som regeringen beviljade i fjol löper ut redan den 31 december. Och bolagets nya ansökan om 4-årigt tillstånd har sågats av myndigheter. Enligt rättshandlingar som DI har begärt ut och som registrerades under sommaren underkände både Länsstyrelsen på Gotland och expertmyndigheten Naturvårdsverket Cementas senaste ansökan. I ett yttrande till Mark- och miljödomstolen begär Länsstyrelsen kompletteringar i första hand och yrkar på avslag om domstolen väljer att genomföra en prövning i sak med nuvarande underlag. Naturvårdsverket yrkar å sin sida på avvisning i första hand, vilket sker om underlaget inte anses tillräckligt för prövning, och avslag i andra hand. Myndigheterna anser att det inte är troligt att Cementa kommer att hinna göra de kompletteringar som krävs. Med hänsyn till bristernas grundläggande karaktär och det aktuella målets snäva tidsramar är det inte sannolikt att kompletteringsbehovet kan uppfyllas inom ramen för denna tillståndsprocess, skriver Naturvårdsverket i sitt yttrande. De punkter myndigheterna slår ner på är samma som vid förra prövningen, bland annat utredningen av påverkan på grundvatten och Natura 2000-områdena med Karin Comwell Webb, vice vd i Cementas ägarbolag Heidelberg Cement i Sverige. Hon delar alltså absolut inte den här bedömningen. Man kan inte jämföra miljöbedömningarna i de olika ansökningarna eftersom det är så pass begränsat. Ansökningen avser en verksamhet under 4 år, vilket innebär väsentligt mindre miljöpåverkan, säger hon. Det var brister i miljökonsekvensbeskrivningen som var anledning till att Mark- och miljödomstolen avvisade Cementas tillståndsansökan förra sommaren. Har ni gjort några förändringar då i det här? Vi har hunnit genomföra fler typer av undersökningar under tiden som har gått, och vi har även längre mätserier som gjort att ansökan starkare än vad de var senare, säger Karin Comstedt Webb. Jan Darpe, professor i miljörätt vid Uppsala universitet, uppger att kritiken är oroväckande för Cementa, men att det inte kan ge en fingervisning om utgången av målet. När Cementa fick avgörandet i Mark- och miljödomstolen var det en tydlig signal om att man måste utreda de här delarna jättenoga och lämna in en ansökan som kan godtas. Myndigheterna gör sitt jobb utifrån sin fackkunskap, och man har inte utrett frågorna tillräckligt för. Och det får man kritik för alltså. Men det är domstolen som bestämmer i slutändan, säger han. Om ansökan avvisas eller avslås kan Cementa klara sina leveranser i ytterligare 6 månader enligt Comstedt Webb. Då.
Den egna kalkstenen vi lagrat och kombinerat med att vi tar in extern råvara innebär att vi har täckning till halvårsskiftet 2023. Därefter finns det en uppenbar risk att vi får problem med vattenhanteringen och utan tillstånd kan vi inte vara trygga i vår leveransförmåga. Står förhoppningen till att regeringen kliver in igen då i så fall? Ja, någonstans måste man ingripa politiskt då. Exakt vad som händer då kan jag inte svara på, men det kommer att uppstå ett väldigt problematiskt försörjningsläge av cement i Sverige. När fjolårets ansökan avvisades varnade branschorganisationen Byggföretagen att det kunde innebära att upp mot 400 000 jobb i Sverige kunde försvinna. Slitfabrikens tillverkning står för mer än 60% av den cement som används i landet, vilket innebär att drygt hälften av allt byggande är beroende av fortsatta leveranser. Mm-hmm. Ja, det verkar vara någon som bestämmer det där då. Kanske inte så bra. Mm. Varför, just det, var det vi snackade om förut. Ja. Det, varför har MSB inte gjort någonting åt det? Det blir ju liksom hål i huvudet. Det är det här med enskilda intressen. Ja, det är konstigt. Mm. Det är liksom själva fundamentet. Ja. Ja. Det är ju någon konstig grej alltså. Ja. Som sagt, jag vet inte egentligen. Ja, står förhoppningen alltså till regeringen. Vad blir det för regering då? Just det, det är val nu ja. Mm. När fjolårets ansökan avvisade varnade branschorganisationen Byggföretagen att det kunde innebära att upp mot 400 000 jobb i Sverige skulle kunna försvinna. Det kan man ju säga skulle ju få folk att sura till rätt ordentligt. Mm. Det blir ju lite så att säga kringeffekter på de där 400 000 kanske. Ja. Slitfabrikens tillverkning står för mer än 60% alltså. Mm. Det är ju konstigt alltså. Ja, det här fick i alla fall regeringen att kliva in och införa tillfälliga ändringar i miljöbalken för att Cementa skulle kunna fortsätta sin verksamhet. Och ja, men den här experten på den här typen av juridik och Darpen där, han är tveksam till att regeringen skulle göra ett stort undantag för en enskild aktör igen. Jag vet inte om jag tror att han är så där jättepigg på att erkänna att han vet att den djupa staten existerar. Det känns inte som att det ligger i hans enskilda intresse. Den där professuren finansieras väl av någon antar jag. Mm. Vem kan det vara? Ja, det vet man ju inte helt enkelt. Faktiskt, ja. Trist historia. Frågan är om regeringen törs. Det har gjort det en gång utan att EU-kommissionen har reagerat. Kan man göra det igen utan att de andra medlemsstaterna säger något? Det kanske finns andra cementproducenter som klarar sina tillståndsprocesser som känner att de skulle kunna leverera istället. Cementa tänkt kanske med en ansökan om tillstånd i 4 år bara för att hinna förbereda en vanlig ansökan om täkttillstånd på 20 år och få den prövad alltså. Bolaget väntar sin dom redan i slutet av 2022. Ja, men det är ingen folkbildning. Det är ingen folkbildning, absolut inte. Och Nordea varnar för att brantare boprisfall står för dörren här och det här med inflationen och så vidare. Och Nordea, ja, förutspår att bostadspriserna kommer att falla djupare än man tidigare trott, räknat från toppen då i mars, och väntar sig banken ett fall på 15% fram till nästa sommar. Och ja, opinionsbildning är vad det är alltså. Och tidigare prognoser var det runt 10% alltså. Och, ja, men redan idag är priserna ner 6% i riket och i Stockholm 8-9% alltså. Och prisnedgången går alltså snabbare än beräknat, inte fortare som det står här. Till en följd av den nya inriktningen i den globala penningpolitiken med kraftigt stigande räntor. Och ja, stigande inflation gör att marknaden nu förväntar sig ännu mer kraftfulla åtstramningar från centralbanken alltså. Mm. Vilket lett till att räntan på bostadsobligationer ökat med 2 procentenheter. Mm. Ja. Ja, ja. Och vad innebär det då?
de här obligationerna. Mm. Men det är för pengar, var cirkulerar de? Hur kan pengar komma ut i cirkulation? Hur går det till? Mm. Ja, det är ju inte det att pengar skapas genom arbete, så är det inte alltså. Nej, det skapas genom ett bokföringstrick. Det gör det. Antingen det är någon som har arbetat eller inte arbetat. Pengar skapas genom långivning, som till exempel boprisökningar. Det är inget arbete. Men det är omöjligt för många människor så. Eller så är det inte omöjligt, och de kanske förstår att det är så. Men väljer av en eller en annan anledning ändå att... Det är trångt om saligheten i vår Herres hage. Faktiskt. Det är ju det. Ja, vi räknar med att Riksbanken höjer det, vad man säger nu. Alltså, ja. Och man målar ut liksom en, lite sådär, nu blir det obehagligt. Det måste svida. Men samtidigt kan vi inte bara kollapsa det där på det viset. Det går inte, det måste bli en övergång. Och ledartyper, eller så att säga, det naturliga ledarskapet är ju inte någonting som har fått den mest framträdande rollen i det svenska samhällets utveckling. Av en eller annan anledning, ska det ju tilläggas. Eftersom det naturliga ledarskapet inte diskriminerar på det viset. Det är ju så. Fantastiskt alltså. Fantastiskt. Jaha, och konstigt alltså. Kommunismen är på ingång alltså. Och Berlin förbereder sig för att förstatliga då Gazprom Germania. Och det kan man ju säga. Ett, ja, tilltalande prejudikat alltså. Ja. Ja. Och men det kanske är så alltså. Så det kanske blir en liten ersättning då ändå då, så där. Efteråt alltså. Men innan dess så blir det nog förstatligat. Det skulle man kunna tänka sig faktiskt. Och landets myndigheter har tidigare då avvisat planerna på att förstatliga det här företaget. Då den federala regeringen i Berlin har i hemlighet skapat ett holdingbolag för att nationalisera Gazproms tidigare tyska dotterbolag inom en snar framtid, rapporterade Welt am Sonntag igår. Alltså, Gazprom Germania har tidigare döpts om till Securing Energy for Europe's CFE. Och har förvaltats av Federal Grid Agency. Samtidigt har det nya holdingbolaget fått ett liknande namn som CFE. Ja, Securing Energy for Europe Holding, alltså SEEHG. Ja, två advokater från advokatbyrån CMS, Hasche Sigle, har utsetts till verkställande direktörer i det nya holdingbolaget. Då. Gazprom Germania är ett dotterbolag till den tyska jätten då Gazprom, som tidigare drev några av landets största naturgasanläggningar. Då. Företagets beslag togs som en del av de Ukraina-relaterade sanktionerna mot Ryssland. I juni rapporterar Bloomberg att den tyska regeringen planerar att anslå 10 miljarder euro för att rädda Gazprom Germania, och som beslagtogs av landets energitillsynsmyndighet i april. Då sa lagstiftaren att den skulle administrera företaget i tyskt och europeiskt intresse. Som svar på beslaget slutade Gazprom att leverera gas till företaget, som hade uppgått till cirka 10 miljarder kubikmeter per dag, och den 11 maj blev Gazprom Germania föremål för sanktioner från Ryssland. Ja. Företaget avvisade därefter av handelspartner, stod inför likviditetsproblem, vilket riskerade att kollapsa viktiga gashandlar i Tyskland och Storbritannien. Och trots allt kommer ju den här gasen någonstans ifrån, så om de har själva ledningen, man skulle väl nästan kunna omvänt kunna säga så här att om det är någon som vill köpa något, så brukar ju de vanligtvis få kontakta handlaren
av varan. Det är ju inte så ovanligt. Man åker till affären och man beställer på nätet eller hur det fungerar. Man bygger en ledning för att få gas. Man begär inte att leverantören... Var det några fler leverantörer som stod på kö för att bygga gasledningar från Ryssland? Eller? Det fungerar inte så, nej. Nej, nej, jag vet inte. Det är konstigt. Konstigt det där alltså. Jaha, lite sådär. Och det här höll ju liksom påspåra ur fullkomligt, eller skapar i alla fall en väldigt fin optik för att det här är något problem som kommer att bli större. Tysklands ekonomiminister sa att det var medvetet om holdingbolag och dess etablering var ett försiktighetssteg för eventuella omstruktureringsåtgärder. Det är en ren försiktighetsinstitution som för närvarande bara existerar som bolagsrättsligt skal, sa en talesperson för ministeriet till Veltam söndag. Ja, sånt tak. Ja, eller så är det planerat alltså. Ja, det var inte så att de kunde liksom slänga om slangen till något annat ställe. Så där, ryssarna, nej, det gick ju inte. Han stod liksom med mössan i handen med sin naturgas. Har ingenstans att sälja den helt enkelt. Måste vara så det är. Ja. Och det här med BlackRock och Vanguard. Vanguard var ett gammalt brittiskt slagskepp. Alltså. Storleken under New Jersey och klassen och Yamato-klassen. Det tredje största. Nu är det ett holdingbolag som BlackRock. Tänk att man missar i all den här planeringen alltså. Och liksom att där de har gömt makten för oss. Vi kan visserligen hålla på med geofencing och sådana grejer, men det där klarar vi inte av. Nu gjorde vi inte det. Vi kan visserligen göra kontra eller kontra kvadratspionage i FBI, men vi klarar inte av det här. Nej. Ja, men så kan det vara kanske. Det vet man ju inte. Det kan ju absolut vara så. Ja. Och som sagt alltså, hur gick det till när Wallenberg då lät de här BlackRock och Vanguard ha sådana betydande poster i... Jag menar, de hade ju trots allt kontroll på telekominfrastruktur. Det var väl inget problem att avlyssna en jävla skethandlare. Det är det inte. Det är ju inte det alltså. Det är ju inte det. Ja, det är speciellt alltså, det är speciellt alltså. Som sagt, det är ju lite eljest, man kan ju tycka, jag kan också tycka det, att det är liksom det är uppenbart alltså, och det är anmärkningsvärt. Men viljan samtidigt, alltså insiktsrögheten eller vad vi ska kalla det för, den är inte obetydlig. Den är rätt så påtaglig skulle man kunna säga i det här läget. Och det svenska rättssystemet, Finansinspektionen ska granska om produktförsäkringar är onödiga utgifter alltså. Och alla de här små försäkringarna. Ja, men hela försäkringsväsendet kanske är någonting som man skulle ta och titta lite på. Kan det vara så att det är liksom en riktig jävla tvättmaskin och grejer? Men det här är ju konstigt alltså. Vem kontrollerar att inte försäkringsbolaget säger till exempel att men jag har en massa knarkpengar, säger vi som exempel, och så ska vi tvätta de här på något vis då. Och så säger men jag vill försäkra ett äpple. Ja, det får du göra, säger försäkringsbolaget. Det kostar 1 miljard. Ja, jag har 1 miljard här. Okej, vad bra. Ingen som skulle kunna hålla på sådär. Lite grovt förenklat sådär. Ingen. Nej.
Ja, ja. Och pengar ut är naturligtvis, ja, det som det är helt enkelt. Och som sagt, 160 000 jobb om Cementa tvingas stänga. Det är väl sådär, va? Man flaggar för något här. Fast det kanske kommer en period när det ändå är lite rörigt på Gotland. Den där båten gick ju från Västervik och lade sig på i Visby, sägs det ju. Det är någonting i görningen alltså. Det är någonting i görningen. Det är folkbildning alltså. Och regeringen tycker att alla kroniskt sjuka ska ha en månads buffert av sina mediciner hemma för att stärka beredskapen, egenberedskapen vid kris eller krig. Alltså, varför tycker man det för i Aftonbladet nu? Varför tycker regeringen så? Det är ett folkbildningsprojekt. Det är helt säkert. Helt jävla säkert. Och ja, för de som fortfarande inte vill köpa att det är så. Det blir inte bara så här helt enkelt. Och i Taiwan så har vi ju naturligtvis ett tillspetsat läge naturligtvis. Och där finns Nordkorea också. Med ABB-närvaro i grund och botten. Med en skyddsambassad. Som är svensk. Ja. Och PLA, alltså People Liberation Army, tycker på igår att den kinesiska militären har satt sig i beredskap efter att amerikanska krigsfartyg har passerat genom Taiwansundet. Inte nog med allt det här andra alltså, med valet, med dörrar, med avklassificeringar, med konstiga archerpjäser här och, ja, för det är ju inte särskilt svårt att se att det är någonting som medverkar i allt det här hela tiden på en helt, alltså i en helt vital funktion alltså. Det är konstigt, det är de här globalistiska företagsintressena igen alltså. Igen. Och Jimmy, kära Jimmy, vad har du gjort? Varför pratar du inte om det här? Du som är så mycket för Sverige. Men att de här lyckas vända hela jordens befolkning emot Sverige, det bryr du dig inte om. Du vill ha knätofsar. Allvarligt talat alltså. Det är bortom löjeväckande. Ta med fan alltså. Men för all del, du får ta en vurre med Johan. Så då. Ja, Peking ska ha fördömt den amerikanska flottans uppdrag frihet för navigering då i Taiwansundet som provokationer som går hårt mot Kinas territoriella integritet, rapporterar Sputnik. Och ja, enheter inom PLA, Eastern Combat Command, eskorterar de amerikanska kryssarna och utövade full kontroll över deras aktiviteter. Kommandoenheterna förblir i ökad beredskap för att stoppa eventuella provokationer i tid, påpekades i uttalandet. Och det behöver ju inte vara osant alltså. Det är ju ungefär som det här med de här Archer-haubitsarna här hemma. Det ska helst inte vara för många alltså. Och det ska man nog ha en jävla koll på. Och framförallt ska den sida som motverkar den djupa staten ha koll på dem och ingen annan. Möjligtvis kan man då byfånarna få ha en sån och ställa till lite i dramaturgin då kanske. Kan man ju, om man nu ska ta Cornus bok då på, ja, när det var sjömålskjutning och såna här grejer. Det kan man väl tänka sig. Men å andra sidan så, man får nog se att de farkoster som kommer vid ett sånt tillfälle är fullt kompetenta att hantera inkommande artillerield i den meningen. Det kan vi nog utgå ifrån, speciellt om du har skrivit sin roman av herr Ymnighetshornet. Ja. Ja, tidigare under dagen rapporterade Reuters med hänvisning till tre amerikanska tjänstemän att två amerikanska flottans fartyg passerade genom Taiwansundet för första gången sedan spänningarna mellan USA och Kina eskalerade efter parlamentets talman Nancy Pelosi besök i Taiwan i början av augusti. Kina kritiserade Pelosis resa då som provocerande, och han har väl den där Paul Pelosi, han är lite aktie både i Ukraina och
Kina. Va? Den verkar sitta ihop där också. Palacio. Och han har gjort jättemånga affärer sådär innan. Och sen har det kommit ett politiskt beslut på något vis sådär, i en eller annan mening. Sådär, och då har han tjänat på det. Han verkar ha inside information. Men det har han inte, nej. Nej, jag vet inte. Sen har han en son också förresten. Ja, just det. Det verkar gå igen på något vis. Alltså. Ja, och Kina kritiserade ju det här då, och som provocerande och hävda att den kränker kinesisk suveränitet och inledde storskaliga övningar i vatten nära ön som en del av vedergällningsåtgärderna. Vilken konstig effekt. Kanske Nancy borde kunna räkna ut det. Tänk om hon kunde räkna ut och gjorde den då. Mm. Jag menar, men den snubben i det fallet, det måste väl ändå vara så att SEC har upptäckt det här, amerikanska skattemyndigheten också. Och det här med att han äger då i aktier i bolag som är listade, alltså det är snudd på osnyggt. Alltså det är nästan värre än Ericsson. Inte riktigt, men nästan i paritet är det allt. Mm. Man kanske har begått rätt dumma grejer, de där tvungna stackarna. Ja, man vet ju inte riktigt sådär alltså. Ja. Samma ton slogs an av Peking angående de amerikanska lagstiftarnas besök i Taiwan. Som enligt det kinesiska försvarsministeriet sände fel signal till separatistiska styrkor som förespråkar Taiwans självständighet och fullständigt avslöjar USAs ansikte som fredens förstörare och har någon vilja av stabilitet i Taiwansundet. Och Taiwan anser sig självständigt medan Peking uppfattar ön som en integrerad del av Kina. Washington fortsätter att stärka förbindelserna med Taiwan som Peking, vilket Peking uppfattar som en integrerad del av Kina. Alltså, i synnerhet genom att leverera vapen och upprätthålla bilaterala förbindelser, vilket Peking ser som en kränkning av Kinas integritet. Ja, tänk så det kan bli. Mm. Tänk så det kan bli, ja. Ja, det är speciellt alltså. Och ja, faktiskt. Och ja, 7 länder står beredda nu att dra tillbaka sitt, eller återkalla sitt erkännande av Kosovo. Och president Vucic kallar detta en prestation av serbisk diplomati. Och Belgrad har övertygat 7 nationer att dra tillbaka sitt erkännande av Kosovo, hävdar Serbiens president Aleksandar Vucic på lördagen. Han angav inte något speciellt, eller något av länderna, men hyllar detta som en prestation av serbisk diplomati, vilket visar att Belgrad åtnjuter stöd från majoritet av världen då. Och ja, det är ju lite sådär udda kan man säga i det här alltså. Och det kommer ju att bli en röra. Det kommer ju att bli alltså. När många sådana här känslogrundande värderingar kommer på rätt kraftig skam på så kort tid. Alltså då blir ju folk vilsna i det här. Och då är det ju viktigt att ha fundamenta klart för sig alltså, och dessutom klart för sig att som metod måste man använda sig av att vara artig, kall och kort nära kroppen, och sen måste man försöka hålla blicken lyftad för att inte tappa perspektivet. Då ser man inte vad som händer i omgivningen, och det är liksom inte att alla förlopp man ser och klarar av att överblicka innehåller hela jorden. Man kan säga att det är aldrig så ens. Man måste alltid sträva efter att vidga sina perspektiv i den meningen. Och det är helt jävla säkert. Ja, och det är ju liksom tider som aldrig har funnits förut. Alltså. Det är ju så nu. Mm. Och Restjugoslavien är ju så att säga starten på pivotarien där, eller pivotytan, alltså avsparken, eller där Aiskylos skrev om då i Prometheus-myten, Pandoras ask, örnen, mänsklighetens lidande, hoppet, tron,
Ingen tillfällighet. Det heller. Det heller. Nej, så är det ju. Ja, det kommer att bli mycket lidande och så mycket lidande som behövs för att folk ska förstå då. Och andra EU-länders kampanjer då för att duscha kortare och sänka innertemperaturen kommer inte att få någon svensk motsvarighet i närtid, säger då energiminister Khashayar Farmanbar. Och elpriserna i Europa rusar alltså. Och ja, det där är ju lite sådär halvspeciellt får man nog säga. Och någon energisparkampanj är väl inte aktuell och vi producerar väl så det räcker och så här. Det är fördelning. Det är alltid fördelningen. Det är ju det. Konstigt. Och är det så att det blir för mycket produktion i nätet så går det ju att köra snurren alltså. De går ju att använda för frekvensstabilisering alltså. Med omedelbar verkan. Och då slipper vi ju det här problemet. För det är ju så att den produktion av, eller den kraftproduktion som vi bedriver i det här landet, är inte rimligtvis främst eller i någon del ska tillfalla utländska intressen. Jag menar, det är ju ett slitage på vår egen geografiska yta i en eller annan mening. Måste vara aldrig så litet, men det är fortfarande här slitaget uppstår. Resursåtgången. Ja, det kanske man ska tänka på idag. Och finnarna uppmanas ju nu i samband med det här rusande elpriset då att hålla igen på varmvatten och ta lite kortare bastubad alltså. Och det är klart att finnarna måste ha en pungjagare i den meningen alltså. Det är som att hitta nationalindående sittande näck på hästen som den här jävla Lady Godiva liksom, fast jag vet inte. Inte riktigt lika. Ja. Så, men det är upp till en var vad man anser vara estetiskt. Sådär alltså. Och helt plötsligt alltså så blir det lite varmare mellan Turkiet och Grekland. Vi minns Cypern. Vi minns det här med banker på Cypern. Ja just det, penningtvätt på Cypern. Ja. Turkiska F-16-plan har tränat över Egeiska havet i alla fall och nu, ja, de låstes av ett rysktillverkat S-300-komplex alltså. De var stationerade på en Kreta och ja, det där är ju lite, kan det vara riggat? Kan det vara till för optiken? Kan det vara för att människor ska se, förstå, tänka, reflektera? Kan det vara? Inte bara kan, det är det faktiskt. Och Turkiet och Grekland balanserar på gränsen till konflikt sedan 96 då. Över två öar i östra Medelhavet, såväl som över sjögränser och fyndigheter av värdefulla resurser som olja och gas. En annan stridspunkt är migrationen när Grekland anklagar Ankara för att använda flyktingar som försöker ta sig in i Europa via gränsen mellan Grekland och Turkiet. Vi får väl se vad det tar vägen. Men som ni märker så är det ju otroligt många olika perspektiv som ändå konvergerar i det här. Och nu verkar allting hända på en och samma gång. Vilken final. Vilken intensitet. Vilken energi alltså. Bara den laddningen i luften borde man väl kunna utvinna lite va? Så är det ju. Och ja, som sagt, Turkiet de skyller på Macron och kalla honom för ja, det ena och det andra naturligtvis, men ja, det här med förvrängd mentalitet alltså, och om Turkiet tycker makaronen är liksom ett imperialistsvin alltså. Turkiet har ju en historia, de borde känna till lite om det där faktiskt. Visserligen med ottomanska imperiet rätt så långvarigt, men ändå alltså. Den senaste upplagan har ju varit, det var 100 år i och för sig, men det har varit rätt intensivt alltså. Man kan inte säga att den här senaste imperialistupplagan som har varit då sedan, ja, vi kan säga 200 år då.
Ja, det har väl kanske varit som det har varit. Om man ser det antalet döda, skada, lidande kanske. Man kanske ser det till det sammantagna mänskliga lidande som åstadkommer sådär. Och då kan man väl nästan, ja, man kan väl nästan säga i alla fall att det hade funnits något liknande i mänsklighetens historia. Det är nog svårt att tro faktiskt. Ja, och som sagt alltså, ja. Och det går jättedåligt nu för Truth Social där. I CNN alltså, i Expressen och Dagens Nyheter och Aftonbladet och Svenska Dagbladet och alla andra. Konstigt. Konstigt. Det kanske kommer en tid nu då det är jättemycket motgångar. Varför då? Ja, kanske ska vi utsättas för prövningar. Kanske ska vi visa att vi är värda vårt salt. Det måste finnas människor värda sitt salt. Det måste finnas människor som har förtjänat i den meningen. Det gäller även när man drivs av det allmännas bästa som målsättning. Och vem vet, de som planerar det här motverkan mot djupa staten kanske har tänkt så. Jag vet inte. Jag vet inte faktiskt. Pogba-bröderna hotar att släppa explosiva detaljer om fotbollskorruption alltså. Och ja, matchfixing i VM fotboll alltså. Hur var det där? Vi tror vi delade något klipp där med det här, han som pratade om Stockholmsbyråkratin, men när de hade påtalat då från engelsk sida att Sverige var världsledande när de håller på med matchriggning. Dessutom har Sveriges spelbolag i de här sammanhangen också, som har inte obetydliga ekonomiska resurser. Och de där har av någon anledning tenderat nu att börja hamna på ställen där den skatterättsliga eller fiskala jurisdiktionen är lite mer lättsam, skulle man kunna säga. Insynsskyddad rent utav alltså. Ja. Ja, det går inte att använda för penningtvätt om där, eller? Nej, det gör de ju inte heller. Och man kan ju liksom inte titta på bokföringen på det sättet där. Och det har ju visat sig sen att de här TikTokisarna och sådana här, de hamnar också på sådana där ställen. Alltså. Ja, det är ju konstigt. Det verkar på något vis som att det är ett stort system det här. Men det är kanske lättare nu med de här gamla brittiska skatteparadisen som är under brittiska kronan. Det kanske blir lättare med amerikanska skattemyndigheter. Men förresten, nu, hur var det nu? Nu sa jag just det. Skattemyndighet, Loris Lerner och det där. Ja, men det var fortfarande korrumperat där. Men hur gick det med justitiedepartementet där? De hamnade under, just det, de hamnade under militären, ja, från, just det, från den 3 november där. Just det, 20 där. Just det. Kanske det är fler departement som har hamnat där egentligen då. Ja, det vet man ju inte alltså. Men de här Stockholmsbyråkraterna, de verkar för jävliga alltså. Det verkar de vara. Jaha, och och det här med Amnesty, är det liksom någonting, det här med, man varnar från Amnesty sida med Donbass-tribunalen. Den här Per Westberg där alltså. Verkar konstigt. Alltså han avgick därifrån också. Så kritiserar de Ukrainas militära handlingar där. Det var det kanske inte meningen riktigt det där. Eller? Det här ska genom söndring alltså. Det verkar funka åt båda håll liksom. Man får liksom den djupa statens paladiner och koryféer att göra de här sakerna som de sen
Det är konstigt det där alltså. Mm. Men det är svårt att se att det är på något annat vis. Alltså, det måste jag säga. Och när afrikanska länder förbjuder vita modeller från att finnas på i annonser. Mm. Det är ingen rasism. Nej. Sen kan man komma till diskussionen, vad är rasism alltså? För det finns nog inte så många som egentligen, ja, vid närmare eftertanke kommer till en annan slutsats än att är det fortplantningskompatibelt, så ja. Jag är inte helt säker på hur många hundraser det fanns innan människan dök upp i sammanhanget. Det är jag inte helt säker på. Men det kanske någon kan svara på. Ja, ja. Jaha, en rysk seger i Ukraina skulle inspirera andra oseriösa autokratiska regimer att utmana USA och NATO som världens geopolitiska stormakter, skriver Sky News Australien då. Och ja, en doktor Alexej Muravjev. Och det där är väl lite sådär... det är nästan lite tydligt, va? Ja. Alltså alla som har en idé om att det kan finnas en entitet som ungefär liknar det här begreppet djupa staten som vi håller fram. De förstår ju liksom att det här, det är ju jättekonstigt skrivet alltså. Det är ju det. Finns den så finns den ju, och då är det ju så liksom. Och ja... Som sagt, det är vad det är helt enkelt. Och idag, eller igår snarare då, så kom Charlie Pitcher och bra påhejad av Franny då, eller FRA-ni. Ja, och han hamnar då på porträttgalleriet på Gripsholm alltså. Ja, världens äldsta porträttgalleri. Det måste han ha gjort något väldigt bra då alltså. Det måste han ju ha gjort. Ja, ja, ja. Vi har en omslagsbild på temat idag. Och ja, konstnären Bo Larsson har enligt min mening gjort ett mycket gott arbete i det här. Hette han inte folkmords... Ja, hur var det där egentligen? Mm. Nej, djupa staten. Nej. Estonia. Nej. FRA. Nej. Nej, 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 nej. Stratkom. Nej, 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 nej. Nej. Inte nej. Tankesmedja NATO. Nej, nej, bilder, nej. Nej, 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 och så vidare och så vidare. Men ändå alltså, Annie Lööf tyckte det var fantastiskt fint, Carl alltså. Och ja, Franny och Charlie Picture, jag vet inte. Jag tycker det är, ja, lite som det är helt enkelt. Och lite som det är kan man ju säga att det är också det här, men fast det är mycket, fast lite då. Och nu har då vetenskapsmän odlat syntetiska embryon med hjärna och slående hjärta utan ägg eller sperma. Och om huruvida det här är sant, det är Joe Rogan som går ut med det. Och ja, man kan väl säga så här lite enkelt, att då slipper vi i alla fall de här detaljerna om mänskliga värden och mänsklighet alltså, och på sikt då kanske då ett liv med en allt större frånvaro av upplevda känslor. Fantastiskt vilket liv det måste bli. Ja, men det måste bli tydligt alltså, man kan ju vara tveksam till det där alltså, för ja, man må ju vara lagd som man är lagd alltså, men frånvaron av känslor är väl kanske vad den är alltså. Ja, och som sagt, då blir det ju lätt att äga då varelser och så. Jaha, och TikTok slussar ut miljoner ut ur Sverige, och det är horribelt säger man då som sagt. Och ja, TikTok lockar allt fler svenska användare då, och ja, SVDs kartläggning visar att de här pengarna då, det slutar på en ö i Karibiska havet alltså. Och ja, som sagt, som vi tar nyss här, det är som det är liksom. Mm. Men varför exponeras det då? Det är lite grann som 2006 när det kom fram att en slavarbetare i Norge för att brygga Norsk Hydro där.
Eller Rukanfabriken kanske det var. Mm. Konstigt. IG Farben. Och ändå fick Torekull liksom, som hade höjt försäljningssiffrorna, han fick gå så det räckte, bara för inte journalisterna förstod vem som betalade lönen, som någon uttryckte saker. Ja. Det är speciella tider naturligtvis, och de kan inte välja. De är tvingade till att göra vad de gör nu. Och i Dagens Nyheter idag, så vi vet ju att svenska medier är vad de är. Och man har då på framsidan på Dagens Nyheter idag, är det dyrare att tanka här än i andra länder? Och sen en lång förklaring till, och som utmynnar väl i princip är att nej, det vet man ju inte om man kan säga egentligen, för vi har ju så mycket annat som är bra och så vidare. Eller är det lönsamt med mer vindkraft, samma svepande formuleringar som utmynnar i en ordsallad som lämnar läsaren tämligen oberörd helt enkelt. Mm. Och i Sverige mer segregerat idag alltså, det är, segregation är en stor valfråga, men ökar den? Ja, som sagt, det här med problemformuleringsinitiativet är ju en grej som man måste hantera när man hanterar opinionsbildningsfrågor alltså. Mm. Ja, jag tänker vad konstigt det kan bli här nu på slutet. Det är ju fantastiskt att få se. De flesta tiger och betalar och väntar på att någon annan ska fixa allting. Ja, det är väl lite så, och det gäller ju att vi får till en förändring. Och det handlar ju inte om att vi ska gå ut och gå på gator och torg och såna här grejer. Det handlar om att vi ska skapa en gemensam problemformulering, en förståelse för en gemensam problemformulering. Och utifrån den då så ska vi verka lösningsorienterat. Och väldigt lite av det handlar, de här stegen handlar ju om att man ska gå ut och skräna på gator och torg eller sådär. Det är ju på något vis det här med röstningen nu, eller att hålla på med demos och sådana här grejer. Alltså, okej, det är ett uttryck för frustrationen, absolut. Alltså, men det är ju knappast någon, så att säga, någon vägvinnande metod för lösningsorientering. Vad är det vi måste göra här egentligen? Ja, först måste vi ha en tillräckligt upplyst och medveten befolkning för att vi ska kunna få en förändring. Och då måste vi ha ungefär runt 20% av befolkningen som förstår att det här är ju helt tokigt. Och vi kommer, som vi har sagt, att få hjälp av omvärlden i form av en tsunami, en röd tsunami tycks det bli också. Mm. En republikansk tsunami från Amerikas förenta stater. Med benäget bistånd från Kreml och Peking. Och Ankara. Mm. Teheran. Mm. Det är som det är nu. Faktiskt. Ja, spännande, spännande och spännande. Det kan vi väl säga i alla fall. Och man ska i den amerikanska armén nu få tillgång till mikrodrönare alltså. Mm. Svarta bålgetingar. Ja, som sagt, det är vad det är alltså. Det är helt otroligt alltså. Och ja, faktiskt. Men jag vet inte vad man ska säga i en del sammanhang. Alltså, det är nog helt otroligt. Alltså, det blir liksom nu. Men vänta nu, blir inte det här för mycket? Liksom. Kanske de svimmar. Och, ja, jag vet inte. Faktiskt. Det är jätte konstigt. Och Israels underrättelsetjänstcheferna har varit tysta. Och det kan man ju säga, så det verkar ju vara det vad underrättelsetjänstchefer ska vara, va? Förr i tiden så var det ju ingen som visste vem någon var i de sammanhangen. Det var när Jan Guillou skrev då om Carl Hamiltons chef där då, och så kunde man ju se att det var Ulf Samuelsson hade blivit Samuel Ulfsson och sådana här grejer, va? Mm. Det var väl det närmsta sådär, men ja,
som sagt. CISA vill se bättre skydd mot cyberhot från kvantdatorer redan nu alltså. Och ja, vad ska vi säga? Ironiskt med en myndighet som undgick sitt eget ansvarsområde under den största politiska krisen i amerikansk historia. Ja, det är ju lite udda alltså. Men som sagt, det här är ju det ena eller andra. Antingen är det här en stingoperations... Eller är det här en stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt eller ett sånt då? Ja, eller så är det ju inte det alls alltså. Nu får man bestämma sig. Och sen är det ju bara att försöka leta sig fram. Ja, vad är det annars då? Varför blir det så här om ingen har haft ett syfte med att någonting av allt det vi går igenom ändå sker alltså? Det är bara slumpens skördar sitter vi här och resonerar kring alltså. Och all geopolitisk strategisk planering, den finns inte alls. Det finns ingen alls någonstans alltså. Jaha, hur mycket finns det då? Hur vet man det? Ja, finns det någon så är det väl risk att det finns mer. Och att man inte känner till allting snarare. Men det är ju också en sån här svår grej att förklara för människor i allmänhet fortfarande alltså. Ja, det är så som det är. Och ja, vad ska vi säga? Man ska ju liksom inte störa dem som håller på att förgöra sig själv om det är fiende. Det ska man ju helst ligga lite lågt med. Och mycket av det här blir ju liksom en upprepning av det vi har sagt. Fast kanske lite förlängningen över tid då. Eller på tidsaxlarna så att säga. Lite längre fram då. Och är det kanske dags att omyndigförklara alla som fortfarande tror att rösta kommer att förändra något? Men vad är det innan vi ens vet att det här systemet är vattentätt? Nu börjar ju liksom till och med Sverigedemokraterna gapa och skrika. Så de som var godkänt av Korv-Johan där alltså. Ja, nu börjar de gapa om systematiserat valfusk. Men har förut, har det varit något tidigare kanske? De här rösträkningsmaskinerna, är det någon aktuell grej vi ger sig på kanske? Om man vill ha garanterade val och sådär. Ja, det är ju som det är liksom. Och ja, det är ju lite eljest alltså i så stora delar nu så. Ja, Raoul Wallenberg hade årsjubileum häromdagen och någonstans så är det nog tragiskt. På ett tragiskt vis så att den illusionen kommer nog också att få vissa putsningar då, man säger faktiskt. Det kan ju vara bra att minnas det nu, menar jag då faktiskt. Och som sagt, det där var ju förärligt då med den här redaktionella grejen alltså. Man maskade hela skiten då på affidavitet, alltså varför huset sen gjordes och så vidare. Fast då man visste att FBI hade vimsat med Zuckerberg och Zuckerberg sitter och sjunger som en kanariefågel. Ja, men det var ju Rogan också, samma som det här med babyhandeln eller odlingen där. Alltså. Ja just det, det är samma det också. Men det är inte alls planerat det här, det är inte strategiskt genomtänkt överhuvudtaget för att skapa tillräckliga opinionsbildningsmässiga effekter vid en given tidpunkt. Och till slut kommer en global övermättning i det här. Kan man värja sig helt från intrycket av att vi faktiskt är på väg i den här upptrappningen. Så här, till målgången ska vi så kalla det för. Och sen börjar något nytt. Sen börjar nästa steg. Och det tar inte 5 minuter, det tar många år. Det. Ja. Det kan vara så här faktiskt. Att det här är planerat. Jag tror det. Ja, ja. Nazistfartyg kommer upp till ytan i extremtorkan. Ja, i de här låga... Kan det finnas en tanke med det också? Vad är det som ska exponeras? Egentligen, vad är vad? Attacken mot Tirpitz. Undrar hur det gick till egentligen, ja. Och tänk vilken film det var när de här smakade den här ubåtarna och sånt. Ja, tänk.
Ja, ja. De satt där utanför. Tänk, vad konstigt det blir om någon kommer på idén att slänga in handgranat var tionde minut. Eller lite godtyckligt sådär. Ja, så tror jag minnena möts i huvudet, de som är där nere. Ja, ja. Inte splittret, inte särskilt farligt under vatten. Så det, men ja, som sagt. Det är vad det är nu helt enkelt. Och många är ju lite ledsna och ja. Ukrainas Kolomorski är bakom den här Trump-räden och ja, sådär alltså, Kolomorski han spelade lite för öppet där som judenasser då, alltså det kanske, jag vet inte, han är nog, kanske ingen sån under, jag menar, steget från en judenasse som springer runt med kippa och hakors och grejer på sig och till de här, vad ska vi säga, kontraspionagekvadratoperationerna. Alltså kontraspionage mot kontraspionage, alltså inom ramen för samma organisation. Det, är nog, det krävs lite mer förslagenhet än så kanske ändå. Alltså. Det är nog så faktiskt. Men visst i alla fall, trevligt ändå. Alltså. Det är roligt när, ja, sådär. Och ja, vad ska vi säga? MSB, eller MBS ska jag säga, han står på. Det är liksom över hela linjen, överallt, hela tiden just nu alltså. Och ja, svensk byråkrati lamslår EUs batterisatsning till elbilar. Och utsikterna för att komma igång med projekten i Sverige uppges nu se mörkare ut än någonsin på grund av rättsliga långbänken och ett lokalt motstånd alltså. Och ja, jag vet ju inte det där. Vad är det med elbilar? Är det framtiden det tror? Med den här nuvarande batteriuppsättningen? Jag vet fan alltså. Nej, kanske. Ja. Medan Sverige har en månghundraårig historia av att utvinna metaller i jorden och rankas som Europas största järnmalmsproducent har nya projekt kantats av oro över miljö och intrång i den inhemska samiska befolkningen i norr vars renbetesrättigheter är avgörande för dess försörjning, skriver Blomberg om samerna då, va? Och vi kan väl säga så här, det här med minoritetslagstiftning eller särlagstiftning för lika behandling liksom. Alltså att man inte från, om man nu ska säga, ska kalla dem för samer då, för de människorna som bor där och kallar sig för samer då. Att gå med på en sån grej överhuvudtaget, det säger någonting som inte är särskilt smickrande alltså. Tänkte de då att Stockholmsbyråkratin gör det där ett anfall av humanitär, ja, vänlighet eller vad tänkte de egentligen alltså? Ja. Så länge de tror att de tjänar på det, då är det fine alltså. Men, och det får bli alltså så här, men i långa loppet, är det någon som på allvar tror? Men de borde ju strypa det där rakt av här, och sen så är det liksom att registrera bolag, och sen nu är det mycket av det här, har ju hunnit byggas upp till en, vad ska man säga, inte särskilt samhällstillvänd kultur. Alltså, det finns ju liksom en viss separationsvilja i det där. Och det och sin sida gör ju då liksom att, ja, då får man förstå kanske vad Stockholmsbyråkratins syfte och andemening har varit med den här särlagstiftningen i den delen. Det får man ju liksom inte glömma bort. Det är ju liksom inte för att jävlas med, men man får ju liksom tänka till liksom. När de säger det av välvilja och det är någon annan som egentligen bestämmer. Ja, men då är det ju som det är liksom. Då är det ju som det är. Och det måste man vara vuxen nog att säga liksom. Och det är ju en, ja, vad ska vi säga? Svensk byråkrati skrämmer bort investerare då det är stor risk att satsningarna inte får de miljötillstånd som krävs, även om man gör allt rätt. Ja, frågan är hur mycket av det här landet som vi ska exportera då? Och varför? För vilken skull liksom? Vems nytta? Faktiskt. Sådär.
Bästa sättet att lösa energikrisen är att alla måste jobba natt eller flytta till Norrland, IQ-test alltså. Och ja, och en del tror att kanske något sarkastiskt att det bästa är att vi alla jobbar natt i Norrland och äter insekter och vaccinerar oss. Och allra bäst blir det om ingen äger någonting överhuvudtaget, och då kommer alla vara som lyckligast att spara mest på miljön, vilket som är viktigt då. Och det är som sagt, där ska man också tänka så här, att hur mycket ska någon enskild få äga och varför? Var går den gränsen då? De här frågorna kommer nu. Helt säkert. Hur jobbiga de än är. De kommer. Alldeles jävla säkert alltså. Och det beror på att det finns en sak som är starkare än alla arméer och krigsmakter i hela världen. Och det är tiden för en idé som är kommen alltså. En idé vars tid är kommen. Det är det. Det är uppvaknandet. Det är det ökade medvetandet. Det är den högre dimensionen. Eller kan man ju säga det högre medvetandet. Det större medvetandet. Tanken om tanken. Varför tänker jag som jag gör? Jo, varför känner jag som jag gör? Ja, tanken om det. Det är en högre dimension. Faktiskt. Jaha, och Strålskyddsmyndigheten godkänner effekthöjning från Forsmark i P4, eller P4 Uppland, ja precis. Och någon som heter Caroline Abrams, en gammal stridsvagn, nej, var just på valutbildning för röstmottagare. Vi kommer inte att räkna röster hela natten den här gången, det blir maskinräknat. Vet inte om det är bra eller dåligt, men man får gå hem och sova på kvällen, i alla fall känns det ju skönt. Och jag tror faktiskt att man använt rösträkningsmaskiner förr här, om jag säger som så. Det var konstigt det där. Det var väldigt konstigt. Märkligt. Helt enkelt. Ja, det är möjligtvis kan man väl fråga vilka märker då, vet man det? Ja, det kan man ju fråga sig faktiskt. Och den 12 augusti drabbade Sydsverige den första kraftiga prisstegringen på el alltså, och elpriset nådde nivåer som enligt bedömare skulle komma först under sen höst alltså. Och nu granskar Energimarknadsinspektionen och om det här möjligen kan ha berott på prismanipulationer. Men det beror ju på inflation, och beror det inte på inflation så är det dum Putin, och beror inte det så beror det på covid-relaterade leveranskedjestörningar. Det vet vi ju nu, vi har ju läst i tidningarna i åratal nästan. Ja, så vad är problemet? Är det någonting som är så svårt att fatta här eller? Ja, vadå? Prismanipulation. Går det att höja prisen utan att, är det prishöjningar som är prishöjningar? Och inflation kan möjligen vara en konsekvens av inflation. Fast det är oklart hur fan det går till alltså. Det kan man säga. De glidningarna är milt uttryckt porösa. Ja, det glider så bra så. Ja. Det är ju tjusigt alltså. Man tog upp 20 år efter vansinnesdådet så lever taximördaren idag. Och det här är ju någonting som är speciellt. Och det här stingoperation baserade folkbildningsprojekt är ju planerat sedan länge tillbaka. Och det här är ju faktiskt före, eller det är det väl inte kanske, men i princip alltså. Det är samtidigt som 9/11. Och någonting måste ju ske här i Sverige samtidigt som det där går av stapeln, krigen mot terrorismen. Och det här är två ryssar alltså som har suttit i fängelse. Och det där är en hantering som är jättekonstig. En Sundsvalls tidning som går ut med det här, vilket i sig då är mycket speciellt alltså. Och man skulle vilja göra en närstudie av svenska kriminalvården och kopplingarna mellan den djupa staten och olika typer av kriminella, så kan nog metodvalet variera sig i rätt stor omfattning. Det tror jag nog faktiskt. Ja. Och dessutom var det ju så här då i början på 2000-talet, 2002-2003, man kunde ju mot en ersättning och rätt kontakter kunde man ju köpa avlyssning veckovis.
från ja, operatörer på andras telefoner alltså. Det gick ju redan då. Och om det här med geofencing var i farten redan då, då talar naturligtvis FRA om det här naturligtvis. Om de som ska ha en längre planeringshorisont eller djupare då, för att gå i mål som segrare ungefär från där vi är nu och framåt. Då. De tänkte aldrig på de här grejerna. Så. Inte alls. Nej, det kanske de inte gjorde, men man får i alla fall ett intrycket av att det skulle kunna vara så i alla fall. Och inflationen är vår tids största och stora fråga, säger finansminister Mikael Damberg till ja, SVT eller DITV. Ja, Ryssland bedriver ekonomisk krigföring mot Europa just nu, säger han i intervjun. Ryssland riktar in sig på länder som Tyskland och Italien som är beroende av olja och gas, vilket också driver upp priserna i Sverige, säger finansministern. Nu går det liksom åt andra hållet. Det är inte priserna här i Sverige som går upp, därför utlandet betalar så villigt och mycket för vår el alltså. Nu är det tvärtom på något vis här. Ja. Och det är alltså så att när de får in mindre gas i Tyskland och Italien alltså, så måste de köpa in mer el alltså. Mm. Och vi måste sälja dem på grund av den 70%-regeln i EU då. Mm. Som man inte berättar om alltså. Men ändå liksom. För då skulle ju folk bara, vadå 70%? Är en dum i huvudet eller? Nej, det är så det är bara. Har du missat det verkligen? Vilken otur. Ja. Han uppmanar partierna att inte bedriva en valrörelse med överbud som leder till underskott hur som helst. Och det kan man väl, det var väl snällt av honom sådär. Han har ju ett flott påbrå där, Damberg, i den meningen. Det får man ju säga alltså. När det gäller då, liksom, hans pappa var lite i svängen om man säger så. Och fast elpris i ett år. Igår 07.21 där 564 eller ja, 5.60 fast elpris i ett år alltså. Ja, det var ju ganska billigt alltså. Sådär. Eller kanske inte så då. Och som sagt, när Greta sjunger att hon inte är galärslav och amerikansk militär övar i Sverige med kort varsel i Skåne. Vad kan vi vara och vad kan det här handla om? Hon kan tro utan åror. Mm. Det är ju som det är alltså. Det är speciellt, det är vad det är. Luleå hamn kan bli näst störst i Sverige efter 2030 och det handlar ju som sagt om en riktig folkfest alltså. Och ja, det här är ju mycket fascinerande. Alltså i Norrland har vi ett Indien inom våra gränser. Bara vi rätt förstår att det utnyttjar det, sa rikskanslern då. Ja, född 1583. Och ja, ad nessis mi fili cantilla prudentia mundus regator, vet du inte min son, med hur lite förstånd världen styrs alltså. Och ja, våren 1612, kort efter han utnämndes till rikskansler, skrev han så här: alla våra grannar är våra fiender. Ja. Men nej då. Inte då. Nej. Ja, det är ju som det är verkligen alltså. Och som sagt, svensk-amerikansk militärövning på Österlen. Mm. Är det någon som anar något där eller? Hur fan är det där egentligen? Jag vet inte. Jo, det vet jag. Men vad jag vet, det är att det kommer fantastiska tider nu. Det jag vet är att det här är jordens inom tiderna största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Det jag vet, det är att det här föreligger en enorm strategisk planering av en rad olika intressenter eller en rad olika länder som genom sina handlingar nu koordinerat
och samfällt motverkar den djupa statens intressen. Det går inte att fälla en global företeelse genom att enskilt agera internt. Det räcker inte. Det här måste ske på flera täter, så att säga. Mm. Så jävla enkelt är det. Och med det, kära vänner, så är väl den här måndagen, eller det här måndagsmyset i alla fall, till sin ände. Och jag får önska er en fantastisk måndagkväll. Och händer inget sådär annat än den vanliga störtfloden så här, ja, då hörs vi på onsdag igen på lill-lördagen. Och då med det får jag önska er en trevlig helg. Nej, en trevlig måndagkväll.